Idag ska vi prata om grafisk lösning av ekvationssystem. Ett ekvationssystem, det kunde ju se ut så här. Y är lika med 0,5x. Och y är lika med 4x minus 7. Men klandrar runt. Och ett ekvationssystem, det hade ju en lösning som var ett x och ett y som passar i båda ekvationerna. Om vi vill lösa det grafiskt så finns den här punkten där x och y som funkar i båda. I skärningen, skärningspunkten mellan de här två linjerna. Så lösningen på ett ekvationssystem är skärningspunkten mellan linjerna. Vi kan kalla den första för 1 och den andra för 2. Så vi vet vilken vi pratar om. Den första har k 0,5 och m 0. Och den andra har k 4 och m 7. När vi nu ska lösa det här ekvationssystemet så måste vi kunna rita linjerna. Och då det enklaste sättet är att ta ut K och M och rita linjen därefter. Man kan ju också göra värdetabeller och rita linjen efter dem. Det går lika bra. Men vi använder K och M nu. För den första linjen 1 så är M 0, så vi börjar här. Och K är en halv, 0,5. Vilket betyder att när vi går ett steg i X-led ska vi gå ett halvt steg i Y-led. Fortsätta samma. Ett steg, ett halvt steg. Ett steg, ett halvt steg. Och så drar vi en linje där. Jag ska försöka få den så exakt som möjligt, för annars kommer det bli väldigt svårt att läsa av våra lösningar i ekvationssystemet. Där är den ena. Jag tror att jag måste förlänga här nere. Eftersom vi har så mycket som m är minus 7 på nästa. Så. K är 4, m är minus 7. Vi börjar med minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Här nere börjar den linjen. K är 4. Ett steg i x. 1, 2, 3, 4 steg i. Ett steg i x. 1, 2, 3, 4 steg i. 1, 2, 3, 4. Så, och så drar vi den linjen. Där. Då har vi ju skärningspunkten här. Där korsar linjerna varandra. Och den punkten har koordinaterna 2, för x är 2. Och när den punkten har koordinaterna 2,1, då betyder det att lösningen för ekvationssystemet blir x är lika med 2, y är lika med 1. Och där är lösningen klar. Så att lösa ett ekvationssystem grafiskt är ganska enkelt. Rita linjerna, hitta korspunkten, ta ut koordinaterna. Nu gör vi en dubbelkoll. För att det var ju så att för ett ekvationssystem så skulle x och y funka i båda. Då testar vi då. Om vi tar ettan först. Y är lika med 0,5x. Och då ska vi se här då. Y är 1. K är 0,5. Och x är 2. Nej, men 1 är ju lika med 0,5 gånger 2 är ju 1. Sant. Vi testar med nummer 2 då. Y är lika med 4x minus 7. Y är fortfarande 1. K är 4. X är 2. Och m är minus 7. 4 gånger 2 är 8. 8 minus 7 är 1. 1 är lika med 1. Alltså sant. Då har vi dubbelkollat att det här stämmer.
Oftast behöver man inte göra den här dubbelkollen, men man kan göra om man känner sig osäker. Och då har vi vår lösning här. Lösningen på det här ekvationssystemet är x2, y1.